Hejsan! Nu ska vi ta och titta lite grann på hur vi kan använda kedjeregeln för att derivera vissa speciella funktioner som dyker upp i den här kursen. Det är en blandning av funktioner som är nya för den här kursen, men också funktioner som har varit med hela vägen tillbaka sedan matte 3. Våra första två funktioner som vi ska ta och titta på är sinus x och cosinus x, som dyker upp redan i matematik 1c:s trigonometridel. Men nu ska vi titta lite grann på derivatan till dem och jag kommer att göra ett ganska enkelt grafiskt resonemang runt derivatan till sinus x. Att bevisa det här resonemanget, det överlämnar jag till er då ni får göra en liten undersökande aktivitet på lektionstid. För det är ju så här att ska det undersökas, då är det bättre att ni gör det än att ni tittar på när jag gör det. Men vi börjar så här. Säg att vi ritar in sinus x i ett koordinatsystem så här, som den röda kurvan. Och så ritar jag in cosinus x som den blå kurvan. Och så börjar jag fundera lite grann här. Vi ser att här så kommer sinus x att ha en extrempunkt med lutningen 0 då. Och då visar det sig att cosinus x har värdet 0. På samma sätt så ser vi här nere att när vi har en annan extrempunkt här då, med lutningen 0 då, för sinus, så har cosinus värdet 0. Det gör att vi kan börja misstänka att derivatan till sinus x är cosinus för x. Och det här går att bevisa med alltså derivatans definition och lite additionsformler. Men det överlämnar jag till er. Så att om vi säger att det här stämmer då. Vad är då derivatan till cosinus för x? Ja, det skulle vi också kunna visa med derivatans definition. Men vad säger som att vi försöker använda oss av lite av kedjeregeln? Säg så här. Vi vet ju att sinus x och cosinus x hänger ihop. För det är egentligen samma kurva, sån här som på att de är flyttade 90 grader från varandra. Så att vi kan alltså göra så här. Vi vet att cosinus för x kan skrivas som sinus för pi genom 2, alltså 90 grader då, minus x då. Det här är bara ett samband som finns mellan dem. Men om jag då tänker mig att jag ska göra derivatan av cosinus för x, ja, då borde jag kunna egentligen göra derivatan av det där. Så att derivatan av cosinus för x kan man säga istället göra som derivatan av sinus för pi genom 2 minus x. Och så ser vi hur vi får. Om vi utgår från att det stämmer, då blir ju det här egentligen en kedjeregel, va? Vi har en yttre, det är sinus för parentesen då, och så har vi en inre, pi genom 2 minus x. Det gör att det här måste kunna skrivas som cosinus för pi genom 2 minus x. Multiplicerat med den inre derivatan då, som det där försvinner och så får vi minus 1 då. För vi har ju minus x här. Men vi vet ju sen också att det finns ett annat trigonometriskt samband för det här. På samma sätt som det fanns här uppe. Egentligen då att cosinus för pi genom 2 minus x. Det är ju samma sak som sinus för x. Det är det här med att de ligger 90 grader från varandra hela tiden. Det måste ju betyda att den här kan alltså skrivas som sinus x gånger minus 1 då. Eller varför inte minus sinus för x. Så att det vi vet nu, det är egentligen att derivatan av sinus x är cosinus x och derivatan av cosinus x är minus sinus x. Och det som är så smidigt med den här, det är att de här rullar på bara. Så att derivatan av sinus x är lika med cosinus x. Derivatan av cosinus x är minus sinus x. Men vad säger jag om deriveraren där då? Derivatan av minus för sinus x. Ja, det är bara egentligen bara minus cosinus för x. Vi fortsätter bara här. Och derivatan till minus cosinus för x. Det kommer ju helt enkelt bara vara, ja, sinus för x. Så att det är vi tillbaka där uppe egentligen. Så deriverar vi den här funktionen ytterligare en gång. Ja, då kommer vi få cosinus x. Och sen får vi minus sinus x. Och sen får vi minus cosinus x. Och så fortsätter det så här hela vägen. Så att egentligen, det är de här fyra varianterna som vi har. Och det här kan man alltså använda formelbladet till att fundera ut. Just för det vi får då, det är derivatan till sinus x och derivatan till cosinus x. Men skulle vi vilja fortsätta så får vi de här.
Låt oss göra lite exempel och fundera på när dyker kedjeregeln upp när vi ska derivera trigonometriska funktioner och hur kan vi tänka? Ja, vi kan börja med någonting ganska enkelt. Den här y är 4 cosinus för x. Y' för den här då. Då ser vi att det är 4 gånger cosinus för x. Så här behöver vi alltså inte egentligen använda kedjeregeln här. Därför att den inre derivatan på den här, det är ju stort sett bara 1 då. Så den här kommer alltså bli 4 minus sinus för x då. Eller varför inte minus 4 sin x. För vi sa ju att derivatan till cos x var minus sinus x. Och 4 här är ju en koefficient så den hänger ju stort sett bara med. Men det vi tänker oss här är att det minustecknet det får stå med koefficienten. Fortsätter vi här till vår lilla f av x-funktion då. Fungerar det på samma sätt. Så vi gör f' av x då. För att hålla det i samma format som vi hade där. Men nu ser vi att det är sinus för 4x. Ja, det här är ju egentligen vi kan tänka oss som sinus för u. Där u är 4x. Ah, uppenbarligen sammansatt. Där vi måste ta hänsyn till den inre derivatan. Så derivatan av sinus för u. Det är cosinus för u. Så att i stort sett kan vi tänka oss den som cosinus för 4x. Men så multiplicerar vi på den inre derivatan då. Det vill säga 4. Och så får vi den här som 4 cos 4x. Vi försöker ju gärna bygga ihop den här på ett sätt så att vi inte förväxlar vad som ska sitta var någonstans. Det här är ju faktiskt koefficienten som ska hamna framför alltihop det där. Här däremot så måste vi ta och fundera lite grann. Den här liknar lite grann den vi gjorde alldeles nyss. Nu har vi cosinus för en parentes med ett lite större uttryck. Den här är ju uppenbarligen sammansatt. Och den är sammansatt på ett sätt så att vi måste ta hänsyn till den inre derivatan. Så att i vårt fall då så tänker vi att det finns två bitar. Det finns en cos för u. Och så finns ett u som är x genom 2 plus pi genom 4. Okej. Okay. Cos för u deriverat blir minus sinus för u då. Eller varför inte på en gång? X genom 2 plus pi genom 4. Men så ska vi smälla på vår inre derivata också. Så vi deriverar den här funktionen. Den här delen försvinner. Och den här delen blir bara en halv. Så att den här kan vi alltså skriva som minus 1 genom 2 för sinus x genom 2 plus pi genom 4. Det är ingenting annat än det. Fundera på när vi får en sammansatt funktion. Fundera på om den kommer faktiskt göra någon skillnad. Det här är ju rent tekniskt sett en sammansatt funktion som det inte gjorde någon skillnad på. Och sen så derivera med en regel som är applicerbar. De andra funktioner som vi ska ta och titta på, det är lite repetition av exponentialfunktioner och dess derivata och en ny funktion lnx då. Och nu ska vi tänka så här. Först och främst, vi vet att derivatan till e upphöjt med kx är k multiplicerat med e upphöjt med kx. Det kom vi fram till när vi definierade e som det tal som hade sig själv som derivata. I samma veva så gjorde vi derivatan till a upphöjt med kx, alltså en exponentialfunktion som inte har e som bas utan något annat tal då. Och så tänker vi så här, ja okej. Det här kommer vi få k multiplicerat med a upphöjt med kx, men multiplicerat med ln a också. Så att när vi inte har e som bas, då kommer den där termen att hoppa med också. Och det som vi tänker oss här, att om det är e, då blir det här ln e som är 1 då. Så man måste tänka på den där. Det här kan vi också skriva som a upphöjt med kx multiplicerat med k ln a, om vi vill samla alla bitar av koefficienten tillsammans. Man kan sätta den före om man vill också. Det gör ingen skillnad. Så där var lite repetition. Men lnx då? Det är ju lite ny. I alla fall som funktion som ska deriveras. Och nu kan vi föra ett litet resonemang här. Och eftersom jag avstod från att göra någon typ av bevis på sin och cos, så ska vi ta och köra lite formel hokus pokus nu. Vi kan tänka oss så här. Säg att vi har y är lika med lnx. Alltså någon funktion då. Och utifrån den funktionen så ska vi nu ta och bestämma då d lnx. Men det vi vet om den här, vi vet att x, det kan vi skriva som e upphöjt med ln x. Det är ju gamla logaritmkunskaper från matte 2 egentligen bara. För att e upphöjt med ln x, hela den här biten tar ut varandra så att vi får bara x kvar. Men, om jag funderar på den här nu. Om jag gör derivatan av x då, borde inte det vara samma sak som jag gör derivatan av e upphöjt med ln x? Egentligen.
om de här två är samma sak. Och derivatan av x, det är ju 1. Men derivatan av det här, det blir ju en kedjeregel. Så den blir alltså e upphöjt med ln x multiplicerat med den inre derivatan som är då derivatan av ln x då. Som jag fortfarande inte vet, men jag kan skriva den sådär. Och så tänker jag så här, okej, e upphöjt med ln x, men det var ju alldeles nyss, var ju det x då. Så det här borde kunna skrivas som 1 är lika med x gånger derivatan för ln x. Det jag vill ha står här, multiplicerat med x. Så varför delar vi inte bort ett x på båda sidor då? Och får då att 1 genom x är lika med derivatan till ln x. Så vad trevligt, derivatan till ln x är alltså 1 genom x. Lite formelanvändning här så kommer vi fram till den. Men det finns en sak vi måste tänka på. Och den kan vi visa genom att titta lite grafiskt. Det här är funktionen ln x. Utritad. Derivatan till den. 1 genom x ritas som röd nu. Men tittar vi på ln x här. Den existerar bara när x är positivt. Så att det vi måste tänka på det är just det här. X måste vara större än 0. Så att när vi jobbar med den här nu och vi vill derivera den här ln x-funktionen eller liknande, då bör vi tänka på just det här att ln x är inte definierad för mindre än 0. Den kräver alltså positiva värden för att få reella svar. Så glöm inte den där biten. Vi ska väl som vanligt avsluta med lite exempel och se hur det här funkar. Och först ut så gör vi någonting ganska enkelt. Vi har g av x här då, så därför gör vi g' av x. Och vi ska derivera funktionen. Och den är alltså x upphöjt med 2 minus ln x. Och den här kan vi bara tänka oss i bitar då. X upphöjt med 2 blir 2x. Och det här då får vi minus 1 genom x då. Man kan snygga till den här lite grann genom att stöka om den och få ihop det på ett gemensamt bråksträck och sådär. Men egentligen så behöver vi inte göra det. Det här ser ganska okej ut som det ser ut. Och det är enkelt att se var den kommer ifrån. Men på vår 2 här, då har vi att y är lika med ln av x upphöjt med 2 minus x. Det här är uppenbarligen en sammansatt funktion där ln är den yttre och det som står i parentesen är den inre. Så då får vi ta och börja fundera lite grann. Och för att minimera risken att bli fel så här i början så ska vi ta och göra den som att vi har ln av u, där u är x upphöjt med 2 minus x. På ett kladdpapper så skriver vi upp de här bara för att hålla koll på. Det gör ju att derivatan till den här, det måste ju bli 1 genom u. Och derivatan till den här då, det måste ju bli 2x minus 1. Som sagt, det här är ungefär vad som står på vårt kladdpapper nu. Och då funderar vi, okej, jag ska alltså göra 1 genom u, där u är det där, x upphöjt med 2 minus x. Det här ska nu multipliceras med den inre derivatan, det vill säga här då, 2x minus 1. Vill jag så kan jag multiplicera upp den här och få den här då som 2x minus 1 genom x upphöjt med 2 minus x. Men det hade faktiskt kunnat stått kvar så här också. Men tänk på just den här biten. Att om vi har ett större uttryck här, då kommer det också dyka upp här nere i nämnaren. Vår sista är en liten variant med e då. Nu har vi alltså 4e upphöjt med 2x plus x kvadrat. Och det här är också uppenbarligen en kedjeregel. Därför att vi har e upphöjt med ett större uttryck här. Så att fram med kedjeregeln. Här kan vi också tänka oss som att vi har en inre yttre funktion och jobba därifrån som vi gjorde här. Men egentligen, här skulle vi bara kunna köra konceptet direkt. Fyran kommer bara hänga med. Det händer ingenting med den. Det är ju bara en koefficient så den får följa med. Och sen så kommer jag få derivatan till den här som är e upphöjt med 2x plus x kvadrat. Det händer ju absolut ingenting med den. Men nu ska vi ta och multiplicera på vår inre derivata till den här. Och den kommer alltså bli 2 härifrån plus 2x. Det jag kan göra här för att snygga till den lite grann så får mindre att hålla reda på, det är att använda den här 4:an och det här uttrycket då. Så vi multiplicerar in 4:an överallt i den. Och så skriver vi den här som 4, eller rättare sagt 8 plus
ta x e upphöjt med 2x plus x i kvadrat. Så, nu har vi fått ihop den där lite snyggare. Men koncepten är samma som alltid. Tänk på när det är en kedjeregel, alltså när det finns en yttre och inre som faktiskt gör skillnad. För det finns nästan alltid en yttre och inre, men ofta så blir det ett bara, så att då behöver man inte bry sig. Som här uppe till exempel. Men, vår fundering tenderar att vara är identifiera yttre och inre funktion, kolla så att om det eventuellt blir konstigt, och sen så kör ni deriveringen. Så att funktionerna ni kommer stöta på kommer ibland att innehålla just ett behov av kedjeregeln. Och då är det bra om man lär sig se i vilka sammanhang det gäller.